Hej Jonas, vad kul att du är här och på Gastronomiskt Forum i Nyköping. Varför engagerar sig Menigo? Ja, vi engagerar oss i för att vi tycker det här är viktigt och det är ett bra ämne som har dragit igång. Det är svenskt, det främjar svensk produktion och det tycker vi är viktigt. Du har nu varit här och deltagit i några samtal. Vad är dina intryck så här långt? Engagemang, känsla och energi. Säg någonting som där som säger att oh, det där var tänkvärt. Är det någon sån där, kan du ha en sån här tanke som du har hört eller någon som har sagt något? Ja, vi har en så att säga, uppsjö av möjligheter. Det är väl det som vi har sett flera som sitter runt bordet och även vi som har hittat varför har vi inte sett det här förut? Varför har vi inte pratat med varandra innan? Det är väl ett par sådana idéer. Och sen har vi hittat jättefina produkter som vi kan föra med oss till våra kunder. Redan. Redan? Ja, men det är ju helt fantastiskt. Det visar ju på behovet då av att mötas. Men om du skulle drömma lite grann till 2014, vi sträcker oss bara ett år. Vad skulle du vilja se att det här sätter för avtryck? 2014, ett ämne som jag hamnade i ett samtal, det var det här hur vi skulle kunna öka mångfalden av besökarna. Det svensk mattradition, det är mycket influerat av andra länder och många andra än så att säga, traditionellt svenska kockar, svenska kök. Det skulle jag vilja se att vi hjälps åt att få hit en breddad publik. Och ni är ju en stor gastronomisk leverantör av mat till alla möjliga sammanhang i Sverige. Hur ska vi i det sammanhanget tänka så här, hur ska vi föra ut det här samhället så fler känner sig berörda? Kan Menigo spela en roll där? Ja, vi kan ju hjälpa till att använda de marknadskanaler som vi verkar i och på de områden mot våra kunder. Och det är ju både privata och offentliga med kunder som vi jobbar mot. Och där kan vi, och där kommer vi använda det här, så att säga, dels kommersiellt och sen så för att vi tror på att vi behöver göra så här. Vi ska bli bättre på att prata mat med varandra. Mat och framförallt vad vi gör i Sverige. Vi pratar mycket mat men vi glömmer bort att vi kan i Sverige och att vi har mycket i Sverige. Det är väl det som vi engagerar oss för. Då får jag tacka för ditt engagemang och ert engagemang och hoppas du får en god lunch. Ja, det ska bli mycket spännande. Hoppas det blir något riktigt innovativt. Tack! Tack!